Hej och välkomna till Svenska hemma. Hej Safa, hej allihopa. Det här är vår första lektion. Lektionen kommer att handla om hur man söker ett arbete i Sverige. Tillsammans ska vi öva på läsförståelse, hörförståelse, ordförråd och tal. Nu ska vi börja med att läsa en text. Och jag kommer ställa lite frågor. Vad behöver jag göra för att söka jobb i Sverige? Om du vill kan du skriva in dig hos Arbetsförmedlingen för att anmäla att du söker jobb. Kan man söka arbete på ett annat sätt? Ja, andra går direkt till arbetsplatser och frågar arbetsgivare om det finns något ledigt jobb. Vad ska jag ha med mig när jag besöker Arbetsförmedlingen? När du kommer till Arbetsförmedlingen ska du ha med dig legitimation. Du ska också gärna ha med betyg som visar vad du har studerat och intyg som visar vad du har arbetat med. När du är inskriven blir dina personuppgifter registrerade i Arbetsförmedlingens datasystem. Det är för att lättare hitta ett jobb som passar. Vad mer kan en arbetsförmedlare hjälpa till med? Du kan få extra hjälp av en arbetsförmedlare om du har en sjukdom eller en skada som gör att inte alla arbeten passar dig. Du kanske behöver tekniska hjälpmedel på den arbetsplatsen du kommer till. Du som behöver tolk får gratis tolkhjälp på Arbetsförmedlingen. Du kan också få papper översatta till svenska som du behöver för att söka ett jobb. Jättebra. Var kan jag hitta mer information om jag behöver det? www.arbetsförmedlingen.se finns information om olika arbeten. Webbplatsen heter Platsbanken och visar lediga jobb. Du kan också läsa om vad som är viktigt att tänka på när du söker jobb och vilka arbeten som kommer att finnas i framtiden. Arbetsförmedlingen och personen som söker arbete skriver en handlingsplan tillsammans. Vad ska stå i sådan handlingsplan? I planen står vad du som arbetssökande ska göra för att hitta ett jobb och vilken hjälp Arbetsförmedlingen ska ge dig. Arbetsförmedlingen har kurser där du kan lära dig att skriva CV och personligt brev. Det låter inte komplicerat, men vad är ett CV och personligt brev? Ett CV är en lista där det står vilken utbildning du har och vilka arbeten du har haft. Du kan också få lära dig att skriva personligt brev. I ett personligt brev berättar du om dig själv, varför du vill ha arbete du söker och varför du passar för det lediga jobbet. Jag har hört mina vänner prata om fackförbund. Vad är det för något? Du som arbetar i Sverige kan vara med i ett fackförbund. Du kan också vara medlem i en arbetslöshetskassa. Det kallas kort för a-kassa. Vad innebär det att vara medlem i en arbetslöshetskassa? Om du är medlem betalar du en avgift varje månad. Du kan söka pengar från a-kassa om du blir arbetslös. För att få söka a-kassa måste du vara inskriven på Arbetsförmedlingen. Du måste också följa a-kassans regler. En regel är att du måste söka jobb. Arbetsförmedlingen talar om för dig när det finns jobb du kan söka, men du ansvarar själv för att söka arbete. Här kommer lite exempel på hur en intervju kan gå till. Lyssna på intervjun för att träna på hörförståelse. Hej och välkommen! Hej, jag heter Ali. Jag är här för jobbintervjun. Varsågod! Tack! Kan du berätta lite om dig själv? Absolut. Jag är 28 år gammal.
Jag kommer från Irak och har bott i Sverige i cirka 2 år. I nuläget bor jag i Stockholm med min familj. Jag är en social person som alltid strävar att utveckla sig själv och lära känna nya människor. Kan du berätta mer om dina tidiga arbeten och dina studier? Innan jag kom till Sverige så jobbade jag som revisor i ett stort företag i 3 år. Där ansvarade jag för olika projekt. I mitt land studerade jag till ekonom och jag vill fortsätta studera här i Sverige. Nyligen har jag blivit färdig med SFI och nu tänker jag att fortsätta studera svenska på komvux. Förutom svenska så kan jag också arabiska och engelska. Hur fungerar du i en grupp? Jag är både bra på att arbeta individuellt och i grupp. När jag arbetar i grupp så brukar jag oftast bidra med många nya idéer och tankar samt ta hänsyn till andras åsikter och synpunkter. Har du arbetat i grupp i dina tidiga arbetsplatser? I mina tidigare arbetsplatser har jag fått möjligheten att arbeta i grupper. Som revisor arbetade jag oftast inom grupp där många kollegor ställde frågor som berörde företaget och dess utveckling. Vilka är dina starka sidor och positiva egenskaper som passar det här arbetet? En av mina styrkor är att jag är bra på att planera och organisera mitt arbete. Jag kan jobba ensam eller med andra kollegor. Jag tycker om att samarbeta med andra. Varför har du sökt just detta jobb? När jag såg annonsen tyckte jag att det här jobbet skulle passa mig perfekt. Eftersom jag har samlat erfarenhet och kunskap av att bemöta kunderna. Det var väldigt intressant att höra om dig mer. Jag återkommer med besked gällande jobbet via mail under nästa vecka. Tack för att du tog din tid och kom hit idag. Tack för att jag fick möjligheten att komma på intervju. Jag väntar på återkoppling från dig och hoppas på att vara en del av er arbetslag. Nu ska vi förklara vissa svåra ord. Vad betyder en arbetsgivare? Det är en person eller ett företag som anställer människor. Vad är en arbetssökande? En person som söker arbete. Vad finns det i ett CV? Det finns en lista över utbildning och tidigare arbeten. Vad kan man skriva i ett personligt brev? Det är bra om du skriver en presentation av dig och varför du vill ha arbetet du söker. Vad betyder personuppgifter? Det är exempelvis personnummer, adress och annan information. Vad kan man göra i Platsbanken? Det är en webbplats på internet med platsannonser. Vad innebär det att skriva in mig? Det innebär att anmäla dig till exempel hos Arbetsförmedlingen. Här kommer lite exempel på vad ett CV kan bestå av. Vad kan jag skriva i ett CV? I ett CV kan du skriva om dina tidigare utbildningar, arbetserfarenheter, dina personuppgifter men också en kort sammanfattning. Vad kan jag skriva om mina tidigare utbildningar? Förutom att skriva skolans namn och vilken utbildning du har gått kan du även kort beskriva innehållet i utbildningarna. Ska jag skriva om alla mina tidigare arbetserfarenheter eller bara vissa av dem? Du kan skriva om jobb, praktikplatser och annat som kan vara relevant för jobbet du söker. Har du mindre arbetserfarenheter kan du istället ge exempel på saker du gjort som visar på din samarbetsförmåga, effektivitet eller andra egenskaper du vill lyfta fram. Och vilka personuppgifter ska jag skriva? Förutom telefonnummer, mailadress och postadress kan du också skicka med en länk till din LinkedIn-profil eller din webbplats om du har en sådan. Du kan också ha ett foto om du önskar det. Varför ska jag skriva en sammanfattning om mig? En kort sammanfattning kan öka chansen
att du snabbt når fram till arbetsgivaren. Nu tänkte vi gå igenom hur man skriver ett personligt brev. Det är alltid bra att berätta kort om sig själv till arbetsgivaren för att hen ska få reda på mer om dig. Vad ska jag skriva i mitt personliga brev? Skriv en kort slagkraftig inledning där du förklarar vilket jobb du söker och varför just du passar för det. Då fångar du läsarens intresse direkt. Vad är ditt bästa tips för att skriva ett bra personligt brev? Se till att verkligen få med det som arbetsgivaren söker efter så att ditt brev blir som ett svar på arbetsgivarens annons. Vad ska jag undvika att skriva? Undvik att bli alltför formell eller att använda interna branschord som inte alla förstår. Och krångla heller inte till det med för mycket detaljer. Vad mer ska jag skriva om mig? Ge exempel som lyfter fram dina egenskaper. Som läsare kommer man bättre ihåg en sådan beskrivning jämfört med om du bara listar dina egenskaper. Beskriver du dig själv till exempel som noggrann? Berätta i så fall om dina olika situationer när du har varit det. Exemplen kan vara hämtade från jobb och studier, men lika gärna något från din fritid. Vad ska jag avsluta med? Avsluta gärna ditt brev med en positiv fras som till exempel: jag ser fram emot att träffa er och få berätta mer om mig själv. Idag har vi övat på läsförståelse, hörförståelse och lärt oss många nya ord. Jag hoppas att ni har lärt er något idag. Glöm inte att prenumerera på Safas kanal för att få ta del av vår nästa video. Och glöm inte att prenumerera på Khaleds kanal också. Vår nästa video ska handla om boende. Vi kommer att prata om bostäder, hyror och mycket annat. Tack för idag! Hej då!